5 Oloid leder, mitt i banan 12 Pusquare, mellan hästar nummer 3 Forza Rapida. Här kommer längst ut nummer 8 Vega Östervang. 5 Oloid, 3 Forza Rapida, längre ut nummer 8 Vega Östervang. Nummer 3 Forza Rapida har ett litet grepp kort före mål och det blir 3 Forza Rapida. Vi säger grattis också till Hans Krevas som ju tränar och som äger den här hösten också. Grattis Hans! Tack så mycket Mats! Vad säger du om loppet? Ja, det blev ju inte som jag trodde. Jag trodde han kanske skulle komma till ledningen, men nu blev det ju mycket, mycket svårare. Men han grejade det hästen och Håkan, så det var mycket skönt. Nu går vi inte upp heller från sidan. Nej, men det, han ser ju lite trygg ut från sidan, så när man inte kör då vet man inte hur mycket man har i händerna. Men jag vet att han går häst mot häst och ja, som sagt, han det är en bra kämpa, så väldigt nöjd. Fast nu tror jag Lekes ligger under mot Frölunda. Ja, det är du glad för va? Ja, ja. Jo, nej, men det är slutspel som gäller. Men de har ju redan vunnit serien, så men det är klart. Det, man hoppas att det, det ser bra ut. Det ser bra ut inför slutspelet, men som sagt, i fjol såg det också bra ut, men då var de sämre i slutspelet. Men ja, det blir kul att följa. Mm, verkligen. Grattis till dig, Hans. Tack så mycket. Lakers fantasten Hans Krevas som tränar Forza Rapida som vinner Stars amatörlopp i sulkyn. Håkan B. Johansson. Ett. Två. Kör. Nummer 5 Oloid öppnar bra och tar sig till ledning. Galopp för nummer 2 Hard Bargain. Vi har haft markförlust också för nummer 9 Against All Odds. 5 Oloid leder för nummer 1 Simone Sombre och nummer 3 Forza Rapida. Galopp för nummer 4 Puyol. Nummer 5 Oloid i ledningen med 3 Forza Rapida snett på utsidan. I rygg på ledan finns 1 Simone Sombre. Diskvalificerad nummer 4 Puyol, Madeleine Lindblad. Fjärde häst sedan nummer 15 Julia Stingson. 500 meter är 19,5. 5 Oloid och 3 Forza Rapida för 1 Simone Sombre och 15 Julia Stingson. Tredje par invändigt nummer 11 Simonis Sunshine. Utvändigt där finns sedan 12 Pysquen som i ryggen nummer 8 Vega Östervang. 5 Oloid leder, kilometertiden 17,0. Utvändigt finns nummer 3 Forza Rapida. Sedan är det 1 Simone Sombre, 15 Julia Stingson, där bakom 12 Pusquare. Invändigt 11 Simone Sunshine i andra spår, nummer 8 Vega Östervang. I rygg där 7 Blue Racer Ås har invändigt nummer 14 Le Baron. Sedan är det 2 Hard Bargain, 13 Four Strong Winds och avslutande nummer 10 Champion Milon. Ute på sista bortre långsidan. Med 5 Oloid, längden före 3 Forza Rapida, tredje häst 1 Simone Sombre. Avancemang från nummer 12 Pusquin. På gång också nummer 8 Vega Östervang, 7 Blue Racer Ås och där bakom 13 Four Strong Winds. På väg in i sista kurvan leder nummer 5 Oloid, längden före 3 Forza Rapida, 12 Pusquin. Som fjärde häst nummer 8 Vega Östervang, 57 Blue Racer Ås där bakom 13 Four Strong Winds. Men via tredje spår går nummer 12 Pusquin bra. Kommer fram närmast ledande 5 Oloid. Hästarna strax inne på upploppet. 5 Oloid leder. Mitt i banan 12 Pusquin. Mellan hästar nummer 3 Forza Rapida. Här kommer längst ut nummer 8 Vega Östervang. 5 Oloid. 3 Forza Rapida. Längre ut nummer 8 Vega Östervang. Nummer 3 Forza Rapida har ett litet grepp kort före mål. Och det blir 3 Forza Rapida. Ja, Eskild, du tog ställning i loppet. Du gjorde det för Forza Rapida som ja, gör det den tunga vägen och står emot det övriga den sista biten också. Sista 500 och tänkte det här blir nog svårt att vinna, men han vinner ändå med en halv längd. Jag trodde att Pesquen skulle bli segerfarlig, men den är som ska inte gå så pass lång speed som hon gjorde då. Och tyckte det var en bra insats av Forza Rapida, gick utvändigt ledaren och ändå kraft och mod att vinna, så det var en bra insats.